Nya ISPAS är utrustad med aktiv farthållare, beroende på version. Den aktiva farthållaren kopplas in via ett reglage på mittkonsolen. En grön lampa tänds och ett meddelande visas på instrumentpanelen när farthållaren är inkopplad. Den aktiva farthållaren gör att det går att hålla en viss hastighet och samtidigt hålla avståndet till framförvarande bil i samma fil. Den aktiva farthållaren tillåter att bilen bromsas med en tredjedel av den normala bromskapaciteten. Beroende på situation måste föraren eventuellt bromsa manuellt. Farthållaren kan ställas in med hjälp av reglagen på ratten.